Välkommen till Nördhörnans spelreview och vi ska prata om Borderlands 3 och det är något som Birk har varit väldigt passionerad om. Pensionerad? Jag är passionerad. Pensionerad! Alltså så gammal är jag. Brinnande för, om vi ska ta ett bättre ord då istället. Det kan man säga i synnerhet om vi tänker på vissa effekter som finns i spelet. Okej, men Birk. Berätta lite om Borderlands 3 då, själva spelstoryn och allt det där. Ja, till skillnad från tidigare spel så utspelades så här, den här sig 7 år efter det att 2:an tog slut. Okej. De som känner igen det så var det att de hittade valvnyckeln som visar upp en karta över fler valv i universum. Ha, intressant. Det kanske Christer är bekant med. Ja, i alla fall. 7 år har gått och de tappade bort valvnyckeln ett bra tag efter att DLC:n som kom ut innan 3:an kom ut då, utspelade sig. Och då har ju Lilith som numera är kommendör för Crimson Raiders letat efter nyckeln och hon har kallat till sig en grupp med nya Vault Hunters. De här typerna är lite annorlunda jämfört med de tidigare. Visserligen så har de en siren, förstås, Amara, som i stil med sina föregångare fokuserar på, dels är hon en tank i det här fallet, för hon är lite mer, hon är en kämpe kan man säga. Men hon fokuserar mycket på elementskada också. Utöver henne så har vi en operative, Zane, som dessutom är bror till Baron och Captain Flint från 2:an och 1:an respektive. Okay. Han skulle ge att han har lite finesser som vanligtvis går ut på kill skills, det vill säga effekter som går igång efter att man har dödat någon. Sen har vi Gunner, Mose, som hennes grej är att hon kan framkalla en gigantisk mech som kallas Iron Bear och hon kan utrusta honom med diverse vapen som kan, till exempel granatkastare, miniguns eller rent av eldkastare eller vad man nu. Slutligen har vi Flak eller FL4K som man kallar, han är en robot som är en Beastmaster. Hans fokus är att han kan kommendera en best av olika slag. Han kan välja mellan 3 olika som man använder. Okay. Till skillnad från tidigare spel så kan man inte välja mellan en action skill utan man kan välja 3 eller en av 3 vanligtvis. Ha, intressant. Skillnaden är att de har lite olika finesser på det, för de kan få augment som det heter, det vill säga att de hanteras olika. Exempelvis kan Mose granatkastare uppgradera till en rocket launcher som i slutändan kan användas som att skjuta iväg en gigantisk nuke eller kärnvapenbomb. Det kan bli rätt kul. Mose var mitt första val när jag spelade och det blir rätt stora explosioner när man kör på det. Men vidare till själva storyn då. Pandora, till skillnad från tidigare, så är banditerna sammankallade under en kult som kallas Children of the Vault som leds av 2 tvillingar. Kalypso-tvillingarna som kallas. Okay. Tyreen och Troy. Deras grej är att de sprider ju en massa propaganda över att Vault Hunters är Vault Thieves istället. Det vill säga att de försöker stjäla det som finns i valven. Deras mål är att öppna det stora valvet i det här fallet. Okej. Okay. Det kommer vidare med vad som händer exakt och vad det är de är ute efter allt eftersom man går igenom spelet. Men saken är att man ska inte bara på Pandora utan ett antal andra planeter som man ska resa till och söka efter andra valv som finns där. Det är själva huvudprincipen. Sen finns det ju en massa olika saker som man går igenom i spelet. Förstås. Man kan till exempel hijacka vad heter det, fordon. Kunde man inte i tidigare spel. Alltså kan man hijacka den under tiden den är igång och så från andra spelare eller bara från NPC? Bara från NPC:er. Okej, så det, okej.
Ja, det... Den har också uppgraderat så att dels kan man nu hoppa upp på avsatser och klättra upp. Så det jag har en fråga. Hur tycker du storyn är? Personligen tycker jag att den är intressant. Jag har hört att väldigt många har problem med att den inte är som de hoppades. Men alltså, jag gillar den personligen. Okay. Är den bättre eller sämre än tvåan? Jag skulle säga att tvåan är bättre. Men den här storyn ger lite mer bakgrundsinformation till vad var det som valven var till för egentligen. Ah, den upplyser lite mer om själva låret bakom det alltså. Ja, sen kan man ju diskutera om man tycker att skurkarna och de nya NPC-erna är något att ha. Okay. För Calypso-tvillingarna är i grund och botten två streamers. Det vill säga, man kan säga att de är YouTubers helt enkelt. Wow, intressant. En grej jag har hört från Borderlands 3 spelare som jag känner, jag har inte Borderlands 3, jag har bara testat på min kompis dator och har gjort. Ja. Och skimmat igenom och spelat multiplayer och sådär jag har gjort. Mm. Men som jag fattar så här, är detta en slags som en fanserving treat, kan man säga. Att det är fanservice-spel. Ja. Vad baserar du det på? Det var alltså de... Vissa har sagt att de har lyssnat mer på fansen än på de som skulle ha gjort spelet. Ligger det någonting i det eller har de helt fel? Har du tyckt att det är ganska alltså, fanservice? Är en bättre fråga. Jag tycker inte det. Alltså, det är ju bara min åsikt. Men alltså, jag ser inte att de har kanske lyssnat på någon annan. Men det jag märker med spelet är att de har gjort det så att det inte bara är för det mesta män som är psychos och sådana där. De har lagt till så att det är kvinnor också. Mm. Men du känner, du känner inte att de har varit för mycket påverkade av fansen eller? Alltså, jag har ju inte sett vad andra fans vill ha, men alltså, jag tycker inte att det verkar så i alla fall. Mm. Okej. Okay. Om du jämför med de andra spelarna med det, ja. Nej, jag tycker inte det faktiskt. Mm. Okej, okay. Men om vi ska prata om nu själva gameplayet. Mm. Har det skett någon slags ändring på från andra till nu den tredje? Ja, det är som jag sa. Dels kan man stjäla fordon för att kunna uppgradera sina egna. Okej. Okay. Dels kan man klättra upp på avsatser, vilket man inte kunde för. Sen har de också introducerat slide-mekaniken. Och sen just det, den fanns ju inte förr. Mm. Mm. Det de också gjort är att de uppgraderat hur vapen fungerar till stor del. Dels också att de har introducerat ett nytt element. Radiation, vilket lite annorlunda jämfört med de andra. För det gör är att om man blir påverkad av det så äter det av på ens hälsa. Och det är effektivt mot sköldar också, kan jag säga. Ha. Men det gör är att om en fiende dör när den är påverkad så blir det en radiation-explosion. Okay. Som kan påverka de som är runt om. Och sen har de introducerat alternativa avfyrningslägen. Exempelvis om vi ska ta Maliwan till exempel. Mm-hmm. De är ju kända för att vara elementära. Det de gjort är att de har gjort så att man kan växla mellan två olika element. Okay. Beroende på. Sen Atlas, som bara fanns i första egentligen, men det har ju kommit tillbaks. Mm. Det de gör är att de skjuter iväg en tracker av olika slag. Vilket sätter sig på en fiende och sen om man avfyrar så kommer kulorna att följa efter den i x antal sekunder. Mm. Bara för att nämna några. Så de har ju verkligen tänkt till när de gjort de nya grejerna. Okej. Okay. Men har du nu är jag inte helt hundra på, men är Borderlands 3 så kallad multiplayer funktion online? Ja, det är precis. Man kan antingen köra med vänner som man har, eller så kan man köra en matchning.
Okej. Okay. Om man vill. Har de spelmoden att det är Battle Royale? Alltså det de gjort från tidigare spel som vanligtvis går ut, man måste dela upp bytet som man får. Mm. Det har de ändrat på så att man kan antingen köra på det gamla sättet eller så kan man köra cooperation. Mm. Vilket betyder att alla har individuella saker som dyker upp bara för dem i kistor och så. Mm. Vilket jag tycker är en bra finess. Jo, det är det. En fråga jag fick, jag tycker är att jag tyckte personligen att jag spelade lite lätt. Ja. Jag tyckte det var ett enda stort jävla mayhem i spelet. Ja, det blir ju rätt mycket kaos när alla försöker skjuta på en samtidigt. Nej, för det jag jämför med tvåan då, jag tycker det är mer, som jag tyckte jag personligen var det mer mayhem och mer action packat i trean. Och en sak jag måste fråga, är det mer vapen i spelet än vad det var i tvåan? Definitivt. Så du kan, för som jag fattat på mina polar så ska det vara en satans massa vapen. Alltså... Det kan man lugnt säga. Det har ju olika... En annan finess som de gjort, det är ju att de har gjort vissa vapen och föremål anointed. Vilket gör att det hjälper ens action skill på ett eller annat sätt. Det kan också vara specifikt för den klassen man råkar spela. Exempelvis om vi ska köra, Amara har en action skill som kallas Face Slam. Det vill säga att hon framkallar 6 energiarmar som slår ner i marken. Okay. Och efter det så säger det här föremålet, du gör 200-300% extra weapon damage efter att du gjort det här. Mm. Jag har en grej som en polare skrev om Borderlands, alltså jag skickade på Gunner så du kan läsa det. Ja. Här, om du tycker det här stämmer. Jag håller med honom. Visst att det är samma formula som de har använt i sen början. Men det är ju ändå så att man vill komma igen med att se vad har de hittat på nu. En annan sak är, är det samma dialoger? Lite annorlunda. Lite smått annorlunda, men det är ju beroende på karaktären förstås. Men de har ju också såna här individuella karaktärsdialoger som de började göra i pre-sequel. Mm. Och det är ju lite intressant. Hur är världen? Är den mycket större? Den är enormt mycket större. För som jag sa, man är inte bara på Pandora. Man är ju på, vad ser nu? Efter Pandora så drar man sig till Promethea. Dels. Dessutom till Afines, vilket var Mayas hemvärld. Efter det så drar man sig till Eden 6, vilket är hem till Jacobs. Sen kommer man tillbaka till Pandora och sen är det bara en värld till som man kommer till. Men det tänker jag inte gå in på för att det är någonting som är allra i slutet om folk inte har gått in på den. Det här har jag märkt också när jag tittar på YouTube och Twitch. Jag ska skicka en grej på som min polare och jag har diskuterat om på Discord själva. Det är det här jag skickar till dig. Det är slutet. Jag skickar en text på Discord där, i slutet där och den stora texten. AI interface. Man kan Är det problem där med de här grejerna? Är det irriterande? Jag har sett på Twitch att det händer saker som är helt galet. Allt från att spela bara tvärdö, hänger upp sig, vissa grejer funkar inte. Nyss kunde du öppna en dörr, ena stunden kan du inte öppna dörren, ena stunden kan du använda fordonet, ena stunden kan du inte det. Ena kistan går inte att öppna. Man blir bara, Ja, alltså det problemet har jag stött på själv. Det är väl ett av mina få klagomål. Det är att spelet har en otäck tendens att frysa eller rent av bara krascha ibland. Oj. Jag har också sett på det här problemet att några gånger att en knapp eller något sånt funkar inte eller så.
Det är de problemen jag ser på. Jag har hört att det är rätt vanligt. Jag tror att det har mycket att göra med launchen också. Ja, det kan jag nästan gissa på. Det här problemet på. Har jag inte haft med Steam till exempel. Mm. Nej, jag tror det är Epic som har skapat någonting som inte riktigt. Mm. För jag tror att om de skulle återgå till Steam så skulle det gå mycket bättre. De hade sålt extremt mycket mer också. Mm. Jo. Och det som jag sa, jag hade en diskussion med min polare för. Nu ska det annat spelet, det är Destiny. Destiny funkar bättre på Steam än vad det gjorde på Battle.net. Mm. Men nu ska vi inte gå över. Försök hålla till ämnet. Jag vet, men det är det jag menar att det kan vara någon issue där på Epic där att de har gjort någonting som gör det kan vara så att det inte deras servrar riktigt håller måttet som Steam gör. Men okej. Okay. Men Birk, om du skulle sammanfatta det hela, är spelet värt att ha om man har spelat ettan och tvåan? Jag skulle säga ja, för man får ju dels se en del karaktärer som man har sett från början. Dels så har ju vissa karaktärer utvecklats lite grann. Vi kan ta Tiny Tina till exempel som kom in i tvåan. Mm. Hon är ju bortåt 20 nu. Ha. Men okej. Okay. Men om du säger så här då. En fråga jag har. Ja. Och det har jag gått och funderat på själv. Jag vill köpa spelet. Det vill jag. Ja. Jag vill verkligen köpa det. Men tycker du att man ska vänta de här månaderna som är kvar med den här exclusive... Om man ska köpa spelet fullpris eller man ska vänta på att det ska vara rea? Eller ska man vänta tills det kommer tillbaka till Steam sen? Jag tycker definitivt att du ska vänta. Jag var lite otålig själv så jag vet ju att jag gjorde den missen. Men jag tycker... ja, jag vet. Kommer du själv köpa den två gånger nu då? Jag skulle säga antagligen om jag har pengar för det. Okej, okay. Men då vet vi det gott folk. Alltså, så värdelöst är Epic. Alltså spelet i sig är okej, tycker jag. Alltså det kan nog diskuteras om man tycker att historien är värd eller inte. Mm. Men... Om du säger betyg då från 1 till 10, vad skulle du ge då? Stark 7a skulle jag säga. Det är enbart för att det håller på att lagga och stänga ner och sådär för mig. Mm. Men det är story, det som svider. Men du gillar storyn. Du gillar att världen är större. Du gillar att det är mer vapen. Du gillar gameplayet. Och... Ja. Gillar gameplayet. Jag gillar också det faktum att det är lite mer lore bakom det hela. Mm. För en sak som kanske inte alla har tänkt på. Det är ju att det finns på de här flesta kartorna som man går in på så finns det inte bara sidouppdrag, det finns ju saker man kan upptäcka. Dels är det den främsta grejen som har med lore att göra. Det har logs från den första våldtanten Typhon de Leon. Han berättar hur vad han har gått igenom och så vidare. Han började intressant nog, och jag skämtar inte här, som en turdformer. Men jag har en fråga till som jag postade i Discord. Ja, det var min kompis tyckte. Så tyckte han efter hans spel. Jag läser högt då. The Borderlands formula might have inte den översta, den sista där nere som jag skrev. Despite the fact I already logged over 40 hours in the game, I still can't help to feel the want to dive back in with a new character and just experience all again. Annoying issues with the AI and interface felt incredible dated in gameplay and tone. Det är vad min kompis känner om spelet. Ha, intressant. Jag är lite osäker på vad han menar med det. Men det är ju hans åsikt ju. Precis som att du har dina åsikter. Det är därför jag frågar dig. Alltså, känns det outdated, alltså gameplayet och tonen i spelet? Eller känns det som att det är nytt? Alltså känns det som ett nytt Borderlands? Eller känns det som att de bara rullar på? Det känns som de fortsätter med storyn som de började med. Mm. Om man säger men känns så. Det, men känns det fortfarande som att det är ett nytt spel ändå? Alltså det är tillräckligt mycket nytt i spelet så att det känns nytt. Det jag, känns jag tycker att det är rätt mycket nytt. Det är mycket att upptäcka, det är... Mycket att se, mycket vapen, mycket att döda och så vidare. Mm. Hur tycker tonen i spelet är då?
Den känns allvarlig, kan man säga. Det känns liksom som om jag inte gör det här, då kommer hela universum att gå. Så tonen är bättre. Tycker du tonen är bättre eller sämre från tvåan? Snäppet sämre, men det har mycket att göra med skillnad skurkarna i det här fallet. Okay. Men du vet ju hur Jack var. Mm. De här två, de är bara störiga, kan man säga. De gör allt för uppmärksamhet, de gör allt för att jäklas med spelaren. Det känns ju som de vet någonting som vi inte vet, men det var ju samma sak med Jack, han visste mycket. Jo. Så det är väl den likheten mellan dem. Men så, som sagt... Fortsätt. Jag menar, skillnaden mellan de två och Jack har haft mycket tid att planera. Han har tänkt igenom verkligen allt. Det de här två gör, det är, de sprider massa propaganda. De får massa godtrogna idioter efter sig, om man kallar dem det. Alltså, allvarligt, hur smarta tror du att Psychos är egentligen? Det är en bra fråga. Alltså, inget emot Psycho. Så jag spelar ju Krieg själv i tvåan. Han är ju en Psycho. Men han är ju skillnaden då. Men du har gett den en 7 av 10. Mm. Du tycker att den är värt att köpa på Steam? Jag tycker det är värt att vänta på det. Du väntar till Steam. Den kommer till Steam. Så om vi ska avrunda det hela. Har du någon sista fråga, Christer? Nej. Alltså... Okay. Jag är fortfarande lite kluven, då är jag. Alltså, det du har sagt till mig, Birk, det låter intressant, men när du nämnde att man ska vänta på Steam-versionen, då tänker jag, okej, då vet jag kommer köpa bundle-versionen när man får alla tre Borderlands igen och samma gång på Steam. För jag kommer garantera på att det kommer hända. Jo, så det är kanske någonting jag gör då istället. Men men då var det för Birks review. Vi kommer nog göra andra review lite längre fram. Har ni några request eller frågor? Som sagt, jag håller på att fixa Johnny min OBS nu, så jag ska spela in en, vi kan göra typ en liknande review om något spel som jag tycker om du vill göra. Jag har ju hur mycket. Vilket kommer du vilja göra då, Christer? Jag gick tillbaka till ett klassiskt spel. Okej. Okay. Och jag känner att det är värt att ta upp det här spelet. För det är ett sniperspel. Okej, vad heter det först och främst? Sniper Ghost Warrior. Okej, säg inget mer. Vi tar upp det när vi gör videon, okej? Okay? Absolut. Yes, men då hörs vi till nästa gång, gott folk. Ha det bra. Ha det gott. Hej då.